Vejde blev segrare med 6-4 på borta is, som är matchen tillbaka till Hovet. Sätt ord på matchen. Ja, det var väl en bergdalbana som förra matchen lite grann, tycker jag. Kommer ut rätt bra och sen så får vi ledningen där och de kvitterar hela tiden, så det blir lite upp och ner, men vi sa i alla fall att vi skulle gå ut och köra i tredje och gör väl det till en början, sen får de några enkla mål där och det blir tajt, men vi reder ut det och vinner, och det var det viktiga så. Och någonstans får vi i stort sett hela matchen jobba i ledning, skönt förstår jag. Ja, det är alltid skönt att spela på ledning. Sen tycker jag vi kan göra det lite bättre. Inte bjuda in dem så lätt. Men vi löste det till slut. Och nu struntar man lite hur det ser ut. Utan det var vinna eller försvinna. Så att vi lyckades vinna i alla fall. Och det var det viktiga. Och nu är det en ny match på fredag. Så det ska bli sjukt kul. Bidragande faktor segern var ju du med mycket, mycket istid. Och en hel del tongivande spel. Tänker framförallt kanske på målen då. 4-2 och även där 6-4 öppen kassa. Som någonstans avgjorde matchen helt. Men det var väl lite flyt på första där. Se att det är lite folk inne och lägger in den, studsar rätt den här gången. Och sen kriga mål på sista där. Och det var väl också studsa nästan stolpe in där. Så att det var riktigt skönt att se den gå in och döda matchen där. Så att kul att vara med och bidra. Och att komma hit med den stämning som var på förhand och förväntningarna i arenan och vinna matchen. Hur var det? Hur starkt är det? Men det är riktigt starkt. Vi sa det innan att vi har inget att förlora idag, utan det var bara ut och köra. Jag tycker vi kommer ut riktigt bra också. Det var ett skönt go i laget liksom. Mycket positivt här. Nu är det bara att ladda om för fredagen, gissar jag. Ja, men exakt. Nu är det hem och ladda om, och så ska vi ta det på fredag också. Liam, tvåmålsskytt och en av segerorganisatörerna här i Hägglunds Arena. Tankar om matchen? Jag tycker vi gör en bra match, framförallt första och andra perioden. Otroligt bra, vi kommer ut sjukt starkt och håller i den nivån. Sen går vi ner oss lite i tredje. Vet inte, vi blir lite bekväma, känns som. Det får inte alls hända. Så jag måste steppa upp det inför nästa match. Men då är vi nere på första och andra perioden riktigt starka. Vad är det som vi gör rätt där, känner du? Vi får en grymt bra press och det känns som vi kör över dem totalt i skridskoåkningen och fysiska spelet, och det tror jag är det vi behöver göra för att få dem i den sitsen, och det är då vi får övertaget också. Och övertag fick vi i form av mål ifrån där, både i första perioden och andra perioden med flera mål. Du gjorde både 2-1 och 3-1, båda på frilägen. Ja, sjukt skönt. Jag har väl haft lite strulet med produktionen här i finalserien, så är det riktigt skönt att de gick in idag i en viktig match. Och i slutperioden, som sagt, Modo kryper närmare, det blir dramatiskt, men ändå starkt att vi håller undan och någonstans löser det till slut. Ja, verkligen. Grym karaktär i laget och Jeppe stänger igen där bak när det väl behövs. Grymt skönt att ta vinsten. Men som jag sa, det får inte hända att vi släpper in oss så enkelt i matchen. Måste vi slipa på inför nästa. Men det blev trots allt seger och reducerat inte 2-3 matcher i finalserien som vände hem till Hovet på fredag. Laddad inför det? Sjukt laddad. Känns som vi har grymt övertag nu. Framförallt efter den här vinsten här uppe. Känns som att det är tuffare mentalt. Att jag tror de ville få den här serien överstökad så fort som möjligt. Och att vi får den här segern här uppe på bortaplanen betyder sjukt mycket. Och kom hem till Hovet och ha publiken i ryggen, det betyder otroligt mycket, så ska det bli sjukt kul.